Hej och välkommen tillbaka. Det är jag som är Nick Agriam. Jag ska gå igenom koordinatsystem den här gången. Och det baserar jag min genomgång i boken Matte Direkt 8, kapitel 4 som heter Samband. Ska vi kolla vilken, jag menar då. I er bok så hittar ni den här figuren. När de säger så här. Två linjer som skär varandra under rätt vinkel bildar ett koordinatsystem. Så här är tallinje, vågrätt är det och lodrätt är det. De skulle skär varandra och det ska vara vinkelräta, alltså rätt vinkel, alltså 90 grader mellan dessa. Den vågrätta linjen kallas x-axeln, den här är x-axeln. Och den lodrätta linjen är y-axeln. Den punkt där axlarna skär varandra kallas origo. Så den där i mitten där, när båda är noll, är origo. Så kanske jag kan skriva direkt här nu då. Att jag har koordinat i origo som är 0, 0. För att beskriva var punkten A befinner sig i koordinatsystemet anger man punktens koordinater. Alltså 4 och 3 som jag pekar här nu heter koordinater. 4 hela tiden kommer först, eller x-koordinat heter den. Och 3 är y-koordinat. Och den heter x-koordinat och y-koordinat. Och x kommer först. Så när man skriver en punkt, kallar den för pi, så har jag hela tiden x. Och sen kommer y. Kommatecken bara för att skilja mellan dessa koordinaten. Många som kommer inte ihåg att x kommer för y. Om ni kommer inte ihåg det så tänk på alfabetet till exempel. X kommer för y. Koordinaterna för punkterna A är 4 och 3. Man säger 4 och 3, koordinaterna 4 och 3. Man säger inte komma 3. Och läses 4, 3. Ja, de har inte upp där, men jag kallas 4 och 3. Men om boken säger så vi säger 4, 3. X-koordinaten skriv alltid för y-koordinaten. Och en av de frågorna här nu då, i den här bilden, så skulle ni beskriva vad är koordinaterna för B, C, D, E och även origo. Men då gör jag den till någon annan, vad heter den? Videoklipp. Så, ja. Hoppas att ni har lärt någonting i alla fall med den här genomgången. Det var enkelt. Jag vill inte komplicera saker och ting. Jag skulle berätta A då. Så börjar man med den punkten så går man ner. Går till X, därför det kommer man först X. Och sen 3 för Y. Och så skriver man det. Och sen, jag skulle berätta också att origon är i mitten som vi har sagt. Men sedan vi har för x-värde då, x-linje, alla som är höger om origo är positiva. Och allting som är vänster om origo är negativa tal, alltså mindre än 0. De som är ovanpå origo, alltså vi pratar om y-axeln nu, är positiva. Nedanför eller under origo är det negativa. Så det är jätteviktigt. Här är positiv, höger. Vänster är negativ. Över origo är positiv. Och under origo är negativ. Lycka till!